Man pratar ju gärna om de människor som finns runt Hillary Clinton och kanske också fokuserar väldigt mycket på det negativa med Hillary Clinton. Vad är hennes starkaste egenskaper? Michelle Obama var ju inne lite på det här. Ja, hon har i många frågor stått stadigt och kämpat för svartas rättigheter, till exempel för barn som Bernie Sanders lyfte upp i sitt tal. Det som ofta används emot henne då, med erfarenheten att man med så många år vid makten också har skandaler runt sig och på olika sätt har saker som går att lyfta fram negativt, det är ju också givetvis samtidigt en styrka. Hon kan Washington utan och innan. Hon har varit både first lady, senator och utrikesminister. Hon känner människorna där. Hon vet hur systemet fungerar. Och hon är en stark person på många olika sätt. Så att självklart finns det flera egenskaper hos henne som gör att hon står där hon gör idag och är första kvinnan någonsin nu att ta emot en nominering i de stora partierna och kunna bli president. Det här med också, som vi också pratade lite om tidigare, att Barack Obama, han har ju inte velat fokusera på sig själv som en svart man, samma sätt som Hillary Clinton inte velat fokusera på att hon är just kvinna i den här valkampanjen. Vad kan man säga kring det? Ja, det är klart att det kommer att spela roll att hon är en kvinna, så lika väl som det spelar en stor roll att Barack Obama är svart. Och det är många kvinnor som kommer att gå ut och rösta på henne för att hon är kvinna. Det är så att säga flera demokratiska kvinnor normalt kanske kommer att palla sig iväg till vallokalen och rösta på henne för att hon är kvinna. Men det är inte det hon lyfter fram, precis som du säger, utan det är, om jag ska sammanfatta det i ett enda ord, hon är, vill vara den som är kompetent. Hon är kvalificerad att vara president, och det är det hon kommer att bygga mycket av sin kampanj på. Att om jag kommer in i Vita huset, om jag går in i the situation room när det är kris, då kan jag lita på att det är en person som förstår vad som händer, som har omdömet och som har rätt temperament för att vara president. Donald Trump och andra sidan har inte erfarenheten, har inte omdömet och har inte det temperament som krävs för att hantera de situationerna. Så det är kompetens och erfarenhet hon kommer att lyfta fram. Samtidigt så var det mångas bedömning att hon gjorde misstaget att gå ut allt för tufft 2008 och att hon inte alls liksom talade till kvinnor på det sättet utifrån sin erfarenhet som kvinna och med frågor som berör kvinnor. Så att, jag tror att vi kommer få se en något mer ändå framtonad bild av henne just utifrån att hon är kvinna. Så det är en svår balansgång det här att gå och också adressera, tala till kvinnor på olika sätt och visa vägen och samtidigt då inte skrämma bort potentiella manliga väljare och så vidare. Så att lite mer av det kommer vi få se i år än vad vi fick 2008.